Okej, men får jag sova hos dig i så fall? Ja. Vänta. Varför ska du göra det för? Vadå? Sova hos mig. Det är kul att hänga. Men vadå, kan du inte sova hemma? Jo. Alltså jag hade ändå bestämt att vi inte... Vad? Jag hade bestämt att vi inte ska sova. Men shit! Det behöver ju inte betyda något om vi sover ihop. Vadå, vad är problemet då? I want you to breathe. Verkligen ärligt, är det något? Typ, har jag gjort något eller tycker du att det är jobbigt att bo med dig? Nej! Alltså, du är på riktigt det viktigaste som finns för mig. Det finns ingenting som betyder mer för mig än du. Men har du legat med någon sen dess? Jag tror att det är för att din pussy är deprimerad. Exakt. Varför pratar vi om honom hela tiden? Varför pratar vi inte om dig och ditt liv, Mika? Men, kolla. Du är skitfin. Alltså du kan ju aldrig vara som din mamma. Alltså du tände ju inte på mig. Du är fan det finaste jag vill. Okej, så varför ligger du inte med mig då? How deep is your love? How deep is your love?